Då kör vi! Jag ska bestämma det reella talet K så att det här komplexa talet Z har argumentet 0. Så Om jag skulle skriva Z i polär form så är det R. Parentes är då cosinus för 0 plus i sinus för 0. och Cosinus 0 är 1 och sinus 0 är 0. Så det här talet Z Har i maskinärdel 0. Det vill säga Z är ett reellt tal. Sådär. Om vi börjar så. Och så sen så tar vi och bestämmer det här Z lite närmare genom att ta och räkna den här kvoten. Så då skriver jag Z här. Skriver det som en kvot. 2 minus 3i. 1 plus ki. Sådär. Så. Jag tar och förlänger med konjugatet. 1 minus ki. Här har jag 1 minus ki, sådär, lika med. Och här då, vad får vi då? Jo, här får vi eh, konjugatregeln, 1 i kvadrat. Och så sen får vi ki i kvadrat minus, så jag får ki i kvadrat. Och här uppe då, vill jag förlänga den här lite grann, så får jag 2 gånger 1, som är 2. Och så sen har jag två gånger det där så det blir minus 2 k i. Och så sen har jag den gånger den så jag får minus 3 i. Och så sen har jag den gånger den så det blir plus 3 k i i kvadrat. Sådär. Så. Och vad blir det här då? Lika med. Vi kan köra nämnaren först. Jag får en etta här. Och så sen får jag då minus K i kvadrat. I i kvadrat där. Och så sen får vi snygga till det här lite grann. Jag får en tvåa där. Och så sen I i kvadrat. Det är minus ett. Så här blir det då minus tre stycken K. Det eh, blir minus tre stycken K, så där. Och så sen så vad har vi sen då? Jo, jag har minus 2 i där. Minus 2 K KI där. Och minus 3 stycken I där. Så, då har vi kommit ganska långt på väg här. Vi gör ett nytt sånt där streck. Lika med I i kvadrat till minus 1. Så jag får 1 plus K i kvadrat. Sådär. Och så sen så får jag här så har jag den här tvåan. Minus 3 K. De här två är ju reella tal. Så jag sätter dem inom parentes. 2 minus 3 K. K var ju också ett reellt tal. Det står ju här. Bestämde reella talet K. Talet k. Så de här två är reella. Och här då så har jag ett i där och ett i där. Så de där två är imaginära. Då kan jag bryta ut i ett här. Så vi kan sätta då ett minustecken här först. Så. Och flyttar jag ut ett minustecken här tillsammans kanske med, vi stoppar ut i ett också. Så får jag två k här. Och Eftersom jag har stoppat ut minustecken så blir det plus här. Så det blir plus tre där. Så, slut parentes. Så om nu. Om Z är ett rejält tal. Måste. 2 K plus 3... Vara lika med 0. Den här i maskinärdelen ska ju bli 0. Så det där måste vara lika med 0. Så jag får att 2k är lika med minus 3. Och dela med 2 så får jag att k är lika med minus 3 halva. Och 3 halva är 1,5. Så k är lika med minus 1,5. där. Och minus 1,5 om jag vill så skriver jag minus 1,5. Eller jag kan också skriva att K är lika med minus 3 halva. Och det där är väl kanske att föredra eftersom det är ett rationellt tal. Och jag brukar tycka om sådana.